Först av allt så skulle jag bara vilja säga att jag har väldigt stor respekt för er som har kommit hit. Jag säger stort, stort tack att det finns folk som har en nyfikenhet på vad det är som försiggår i kulisserna här. Jag är inte här för att försöka övertyga någon över någon med någonting överhuvudtaget. Jag är här för att dela med mig. Jag har spenderat närmare 30 år av mitt liv. Så om jag på något sätt kan assistera med saker som kan hjälpa till i det här pusslet, det är därför. Så jag är inte här för att tvinga min åsikt på någon eller någonting överhuvudtaget. Jag är född med en röst som inte är så där jättehög, så om ni inte hör mig, snälla kom närmare. Om alla hör mig. Vad säger du? Ja, men kom nära. Vad jag tänkte var, idag är en väldigt, väldigt historisk dag egentligen. För att det var exakt den här dagen för 29 år sedan som allt det här utspelade sig. Man har Sverige före och Sverige efter det här mordet. Och det kan tyckas som att 29 år, varför bryr sig överhuvudtaget? Jag gillar inte ens Palme eller något i den här, men saken är den, jag skulle vilja föreslå att det är möjligt att det var en maktgruppering bakom det här mordet som fortfarande är vid makten. Inte bara i Sverige utan överhuvudtaget. Och därför är det här mordet så viktigt. För att det visar, via det så är det ännu en pussel bricka i det här pusslet som avslöjar vad det är som försiggår i här och i hela västvärlden. Jag har skrivit en bok om det här mordet som heter Statskupp i slow motion, coup d'etat in slow motion. Och den anledningen att den heter det är att enligt min åsikt var det en statskupp, men den gick i slow motion så att ingen märkte vad det var som hände egentligen. Skotten small och sen, om ni jämför Sverige innan den här dagen, 29 år sedan, och Sverige nu, det är ett annat land skulle jag vilja påstå. Jag skulle också vilja, om det är okej med er, om vi kan bara ta en liten tyst minut här, för att det är människor som har grävt i det här, väldigt fina människor alltså, som har satt livet till, som har fått sina liv fullständigt förstörda, massakrerats, de har misshandlats, de har hotats, de har så vidare. Och jag har själv 4 vänner som inte är med oss längre. Inte för att 2 blev mördade och 2 har dött liksom, 3 blev mördade och 1 fick sitt liv bara fullständigt röja. Så det är Gösta Söderström, kommissarie Gösta Söderström, som han blev absolut inte mördad, men han var första polis på plats här. En man av sån heder att han vågade stå stadigt trots allt vad han utsattes för. Och varför hans vittnesmål var så viktigt var att han, det är en tidsskillnad på 6 minuter, vi ska komma till den när vi är på mordplatsen, men de 6 minuterna visar att det var de första polisbilarna som kom till platsen, de kom innan larmet hade gått, 6 minuter före. Hur kunde de komma innan larmet gått? Utan att veta om det. Och det är precis det. Och han hade skrivit ner tiden. Och det var här där de gjorde allt vad de kunde för att få honom att ändra sig och säga nej, Gösta, du var fullständigt paralyserad av skräck eller chock. Eller... Men han stod stadigt. Hans karriär gick helt åt helvete. Han dog ensam, utstött, fattig. Jag har suttit med honom och suttit och gråtit. Och det här är en man som jag tycker verkligen är så hedervärd alltså. Jag har dedikerat boken till honom. Gösta, han dog ensam, utslagen. För Göstas skull, hans tidigare kollega Gösta Trysberg, Gustav Gösta Trysberg, som var chef för en del av de här baseballpoliserna som var inblandade i det här mordet. Han jobbade på Norrmalms polisstation, det var i början på 80-talet. Han blev väldigt, väldigt oroad av den här nazistansamlingen av poliser som var på Norrmalms polisstation. Men Gösta? Nej, Gösta Trysberg hette han. Ja, okay. Han dog några år innan. Han försökte stoppa det här. Hans karriär fullständigt sabbades. De tog ifrån honom polislegitimationen och tog tjänstevapnet ifrån honom när han var avlyssnad. Och sen en morgon, han var väldigt nervös på sistone. Sen en morgon så skulle han gå ut och hämta posten, kommer inte tillbaka in. De går ut, hans fru hade brutit benet så hon kunde inte gå ut själv, så hon ringde någon som kom och då hittade hon honom. Och officiellt hade han begått självmord ute vid brevlådan genom att sticka sig själv 15 gånger.
I min bok, Johan Reis har skrivit under självmord. 15, jag skulle nu vilja demonstrera ett självmord på 15 knivstick. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag behöver vila med lite blodförlust. 7, 8, 9, 10, 11. Aj, vad ont det är. 12, 13, 14 och 15. Och sen slår jag mig själv med något väldigt hårt i ansiktet. Det är nu ett demonstrerat självmord underskrivet av Johan Reis, som är en av de absolut högsta obducenterna i Sverige. Var med vid obduktionen på Olof Palme och har sen figurerat i alla de här stora målen med styckmordsrättegångarna och så vidare. De här namnen jag nämner är sådana personer. Sett ett frågetecken i kanten och bara se hur de agerar i olika sådana här stora fall. För makten har en viss vana att ta in sina egna och bara... Sen gör man en liten så här, ja, demokrati. Och sen gör vi lite så här och sen, ja, det är en helt ny kommission. Nej, det är inte alls samma människor igen och igen. Så Gösta i alla fall, Trysberg, han dog också. Hans barn efteråt, sonen blev alkoholiserad och dottern helt förkrossad för att han inte hade lämnat ett brev, för att de inte fattade varför tog han livet av sig. Han tog inte livet av sig. Han blev mördad för att han var igång med det. Just det. Sen har vi Ingvar Heimer, var en av privatspanarna, en vän till mig. Jag var hemma hos honom många gånger. Han helt okänslig för vad han var uppe mot. För det är så här, när man pushar, så slår det tillbaks. Och han hade ingen känsla för det. En av de grejerna som han var fokuserad på var tiden på mordplatsen. När paret Palme kommer gående, de möter ett vittne, Stefan Fauci tror jag han hette, som... Tiden från att de gick förbi varandra till att skottet small. Olle, det finns ett förslag att lämna Sveagatan och gå till något lite lugnare ställe. För det hörs inte vad du säger. Okej, det är Gösta Trysberg och Gösta Söderström. Ingvar Heimer. Han var kronofogde och så vidare. Och i den här, han var, ingick i den här privatspanargruppen. Och han var väldigt fokuserad på den här tiden. För det stämde inte. Lisbeth sa att han bara gick förbi och skotten small. Men det är nästan en halv minut, närmare 40 sekunder har jag för mig, som tiden inte stämde. Där, vad gjorde de under den här tiden vid platsen för mordet och så vidare? Han pushade, sen hittades han i tunnelbanestationen med krossad skalle. Och de klarade honom, men sen på sjukhuset så helt plötsligt så flyttar man honom från ett bra sjukhus till ett värdelöst sjukhus. Komplikationer tillstår, han dör. Och sen försökte vi få ut hans obduktionsprotokoll. Det tog 8 månader att få ut det. Och i formuleringen så står det, sättet som det är formulerat, jag har pratat med många olika läkare, är att det är tillfogat yttre våld. Inte att det är att han har ramlat. Han har ett trubbigt föremål, boom. Och sen Fritz G. Pettersson som var chef, han var liksom den samlande personen för privatspanarna. Han åkte också, han mådde, det var inga problem alls. Lite för stort ego är en farlig egenskap i de här sammanhangen. Och han var inne på en läkarundersökning och sen fick han en cancer som spred sig väldigt, väldigt snabbt. Satte sig på talcentret och så vidare och sen boom, var han ur spelet. Det är inte jag som säger att det är mord. Det var Gösta Söderström som är en poliskommissarie med många, många års erfarenhet som påstår mord. Så för dem i alla fall så skulle jag vilja säga att heder åt sådana människor alltså. Heder åt mod och folk som vågar stå upp för sanningen. För sanningen, sanningen är så underbart förlösande i sig. Det helar. Och vi har här ett sår, ett infekterat sår i Sverige. Väldigt infekterat. Och de som har tillfört det här vackra landet är fortfarande här. Och ställer till det på sätt som de flesta inte har en aning om. Heder åt dig och Henning Wittgen! I alla fall. Hur många här tror att det var Christer Pettersson? Jag behöver bara fråga. Jag är övertygad om att det var det som... Ja, jag vet. Stod i tidningen idag. Min bror har faktiskt... Han är hörd för Palmemordet. Men det är allvarligt så här. För att när de höll på att leta ett tag. Ja, i alla fall så är det att tiden... Officiellt heter det nu att det var
en tid utan spänningar och så vidare. Det fanns inga som helst motiv att Palme blev mördad, utan han var en fin och lugn, sansad på älskad politiker och så vidare. Det var inga spänningar internationellt och så vidare. Det är ju absolut inte det som var igång då. Det var mitt under kalla kriget. Det var världens tryck runt om att han eventuellt skulle åka till Moskva och sälja ut svenskarna eller Sverige till ryssarna. Det var många olika politiska grejer. Jag vill bara säga, om jag säger fel på vissa detaljer idag, så är det inte för att då är det för att jag har varit ifrån det här mordet för länge. Det som står i boken står jag 100% för. Så gör jag något misstag, kolla boken. Är det fel där också? Okej, fine, då kör jag på, men fortsätt från. I alla fall, det drog upp sig till den här tiden för mordet. Och just den här dagen när han mördades, så hade det varit ett flertal vittnen hade observerat folk i Gamla stan utanför hans portgång. Det var oftast grupper av 2-3 personer som de bland annat hörde att de pratade. Det var ett konstigt språk, det lät som tyska men ändå inte. Och folk, det var walkie-talkie observationer och så vidare. Och sen den dagen när mordet faktiskt inträffade, då var tanken att Palme och hans fru Lisbeth hade bestämt träff med Mårten och sonen, Mårten och hans flickvän, att de skulle gå på biografen Grand och se bröderna Mozart här. De i alla fall, de bestämmer träff här, och de i Gamla stan då är det också vittnen som ser att det är 2 stycken som följer efter dem i tunnelbanevagnen och så vidare. Och de kommer hit. Under tiden som de är på väg hit, då började dyka upp observationer av folk med walkie-talkie. Det är någonstans mellan 50 och 200 observationer av walkie-talkies. Det är inte 200 personer med walkie-talkies, utan flera personer som ser samma. Hans Ölvebro fick den här frågan. Men herregud, alla de här, ingen har tagits på allvar. Alltså. Alla har bortförklarats. De har sagt att det är fel dag, de har fel på synen, de har allt sånt där. 200, mellan 50 och 200 observationer. Det var innan mobiltelefonerna. Ja. Och då säger Ölvebro så här, men om det nu verkligen hade haft med mordet att göra, varför var det ingen som observerades ute i Kista och Tensta? Varför gjordes inga observationer av walkie-talkies ute i förorterna? Jo, därför att de planerade mordet runt offret. Ja. Skulle jag vilja säga. Ja. Okay. Men i alla fall, så under morddagen, då, det är tidigare på eftermiddagen, så är det utanför Skandiahuset, verkar vara ett team som står och testar mottagning och så vidare, utanför svensk hemslöjd. Också runt här, och den blivande mordplatsen ser man de här gången. Så i alla fall, paret Palme kommer hit, och anledningen att det här var ett väldigt bra ställe var för att mitt emot biografen Grand är Socialdemokraternas högkvarter, eller var, jag vet inte om det är det fortfarande, mitt emot. Så det här var någonstans där han var ofta, och ABF-huset som ligger precis bredvid, där och så vidare. Så här var ett superläge om man ville slå till. Och det som observeras också runt tiden för mordet och innan är att du har fordon, folk som springer med springer på Holländargatan här uppe. Observationer av folk runt omkring som tyder på att vi pratar om ett team istället som samlas här. Så vad jag tänkte idag var att om vi går runt och så stannar vi på sådana handplockade ställen och jag säger okej, här, där sprang de, där stod han och så vidare. För jag tycker i alla fall, vi är här 29 år efter, ungefär 12 timmar, nästan på minuten innan han mördades. Så det är historisk plats, historisk tid och så vidare. Det här är ett komplicerat mord, för det är många olika lager av det här. Jag har gjort en Red Eyes-intervju, 9 timmar, bara för att vi skulle kunna gå igenom alla de olika grejerna. För det som verkar är att det är nämligen 2 operationer som är igång samtidigt. Vilket gör att det blir väldigt, väldigt komplicerat och pekar åt alla håll och kanter. Så jag är inte riktigt säker på hur jag ska göra för att
förenkla det här. Jag tänkte om vi går den här turen runt motplatsen, Skandiahuset, upp för trapporna, Johannes brandstation och så vidare. Sen i slutet skulle vi kunna göra att jag börjar dela upp på som är vad. Känns det okej? Okay? Och sen frågor under tiden, bara kör på, och kan jag inte då säga jag har ingen aning, och kan jag så svara. Okej? Okay? Du kommer inte sent. Olle, den här är batterifri. Den är batterifri. Det är Ja. Jimmy Persson var på TV häromdagen. Med en sån? Nej, men vi pratade om Palmemordet. Jaha. Han nämnde inte walkie-talkies en sekund. Jag vill bara säga det att Jan Geo, Leif GV skulle också kunna kallas dörrvakter, maktens dörrvakter. Man rullar in dem på scen och bara... Allvarligt talat, Leif GV Persson, nej vad säger jag, Jan Geo, om han var den han utgav sig för att vara, då skulle han vara den perfekta mannen. Han skulle stå längst fram, han skulle vara den som verkligen grävde och bara, nu jävlar, vi vill ha reda på det här, nu sluta med. Men vem är det som först av alla, så snart det dyker upp någonting i de här fallen, det är inte bara Palmemordet, det är alla möjliga de här stora fallen. Jan Geo först ut och bara fullständigt massakrera vittnen, alla möjliga. Så det är... Vad säger du? Men GB har väl svängt om lite, har du inte det? Hela tiden. Jag har inte bott i Sverige på många år, så jag vet inte. Men han och Jan Geo har figurerat så många gånger. Och de är som ikoner som man inte kan... Jag tycker åt Jan Geo, skam åt en sån människa. Det är verkligen inte okej vad han gör. Han är ju lika lastig själv. Likelast. Jag har väl gått ut och sagt att det kan vara polis som är involverat här om det kommer till någon. Alltså, för så vill han inte se det. Ja. Ja. Kan jag bara säga så här att den här boken, Statskupp i Stone Ocean, som jag har skickat till många, många olika tidningar i Sverige. Jag har sagt, här är boken. Det är 30 år av mitt liv. Jag kan inte garantera att allt är sant i den. Här, jag skickar den gratis, jag ställer upp vad jag än kan göra för att... Hur många har hört av sig? Henning Litte. Thomas Sasser, Torben Sassersson. That's it. Jag skickade till 1800 mediekontakter jag fick i Danmark. Hur många har hört av sig? Det är det här som är, det är därför vi håller på att rota i det här. För att vad tyder det på? Tyder det på en sund inställning som journalist? Nej. Det tyder på att det är som en sekundär konspiration av tystnad som följer de här stora fallen. Varför? För att de som sitter i de här positionerna vet inte detaljerna bakom. Men de vet makten som är bakom. Och de vet att sticker man upp, de slår hårt. Det är precis de här människorna vi pratade om förut. Hej, hej! Vi har en liten välkomstkommitté. Ja, jag ser det. Ja, må. Det var en fråga. Jag har följt vissa uppgifter på nätet sista tiden från en man som heter Sten Flygare. Jag kan bara ta det, vet inte om du känner till det. Nej. Jag kan bara ta det nu så blir det rätt så tyst här. Där han påstår sig ha bott på det här flygaren, bott på ett hotell mitt emot där Olof Palme bodde. Och där har känt igen en man som heter Eugene de Kock. Okay. Och han har också filminspelningar när den här Eugene de Kock lämnar Sverige på Arlanda. Jag minns inte om det är en eller två dagar efter mordet. Och källor har bekräftat att det är den mannen som lämnar Sverige. Jag vill bara tala om att det är den mannen som beskriver en bok som man ska komma ut med. Det är väldigt intressant. Och det här är ju uppgift jag tror passar in lite med dina teori. Ja, exakt. För Eugene de Kock som var överst i Sydafrika var chef för Craig Williamson som var den som fick uppdraget att sätta ihop mordteamet. Inte för att det var ett sydafrikanskt mord utan för att man använde sig av honom just för den. För han var väldigt skicklig på de här bitarna. Så Eugene de Kock är också den som har gått ut. Det var han som startade hela det här så kallade Sydafrikaspåret för att han i förbigående nämnde att jag förresten vi var inblandade i Palmemordet också. Och det där, wow, vad sa du? Och bland annat så efter mycket om och men det var en jätteskandal där och Ölvebro och de andra var givetvis på första plan ner, inte. Utan det var först när pressen pushade så åkte Ölvebro och de ner, träffade och kände Kock.
Och då hade Eugene de Kock tyvärr glömt bort. Han hade haft namnet nedskrivet på en lapp, namnet på mördaren. Men han hade tappat bort den lappen. Innan det så hade han fått ett besök av Tommy Lindström. En annan ful fisk i allt det här. Ful, vi pratar kriminella element som är på den här nivån alltså. Då hade Tommy Lindström, som var tidigare chef för Rikskriminalen, och ner efter att han hade blivit av med sin licens här i Sverige, så kom han ner i ett extremt bevakat fängelse där Eugene de Kock, som är en av de, alltså en av de VIP-fångarna där nere. Tommy Lindström kommer in där, pratar med Eugene de Kock, och efter det så har det här namnet försvunnit. Och Ölvebro, de, när de blev intervjuade efteråt när de kom tillbaks, så sa de, ja men hur var det där nere? Var det intressant? Ja, det var väldigt fina nattklubbar och naturparker. Ja. Är folk insatta i palmemordet här? För just nu hoppar det så här väldigt mycket. Är ni med, så att säg till om det blir förvirrat annars. I alla fall. Under eftermiddagen, efter att de hade bestämt att de skulle träffas på den här biografen, då började hända grejer. Bland annat det är en lokalradio som går ut med en teaterföreställning där de pratar om en statskupp. Att det sitter en förrädare på tronen, vi ska göra om med den jäveln. Och som de avslutar med att det är inte Gustav den tredje de pratar om. Så vitt jag har kunnat få reda på, så var den teatergrejen som var väldigt kort, var bara den signalen som de olika teamen som ingick i hade som startsignal. Att det var green light, go. För efter de som gjorde den här teaterföreställningen var bland annat flera av de här baseballpoliserna, Östling, och de var med i ett lite sån här teatersällskap. Så jag tror att det var där de var liksom, de här olika teamen var färdiga, on standby, där kom green light och boom. Det är där så helt plötsligt börjar man se, det kommer bland annat en karavan av polisbilar utöver Tranebergsbron, polisbilar som aldrig har förklarats, vans och så vidare. Under den här natten också är ett flertal polisbilar som inte var i tjänst, man vet inte vem som har kört runt i dem, och en hel del observationer av polisbilar med släckta ljus och så vidare. Så att en av grejerna när man studerar de här konspirationerna internationellt, vilket jag har gjort, JFK, Robert Kennedy, Martin Luther King, you name it, jag har verkligen grävt i de här grejerna. Och det är när man börjar se parallellerna, det är då du börjar, wow, den där känner jag där. Mm. För att de kör samma mall alltså, war samma schablon. Mm. Vad säger du? War by deception. Ja, det är också en. Så i alla fall, ska vi börja gå? Ja. Okej, okay. Jag tar med mig. Okej. Okay. Så saken är den att varför den här biografen är perfekt för ett mord, eller varför ett biografbesök är perfekt, är för att då vet man var offret är still. Så då behöver de gå in här, de är där en och en halv timme, under tiden så kan du organisera allting utan. Så vad man gjorde var, när paret Palme kom här, de tog tunnelbanan till Rådmansgatan, kommer upp här, det är folk efter dem, det är två stycken walkie-talkie-gubbar efter. De går in, de möter Mårten, de går in, sätter sig här. När de är här inne vill jag bara påstå också att hela sista dagen som Olof Palme, de samtalen han ringer till Sven Aspling. Sven Aspling var bildbärgare, han var också en av de involverade i Stay Behind, uppbyggande av Stay Behind tillsammans med Olof Palme. Han ringde Emma Rothschild, bildbärgare. Skulle kort kanske säga vad Stay Behind är, kanske inte alla vet. Är det någon här som inte vet vad Stay Behind är? Ja. Okej. Okay. Stay Behind är väldigt centralt i det här. Efter andra världskriget så gick NATO och CIA ihop, och vad man ville var att alla västländer, alla NATO-medlemmar skulle bygga upp som en egen spökarmé ifall att ett land i väst blev invaderat från, det var ju ryssen man fruktade mest. Så vad man gjorde var att man ville att det skulle finnas som en armé som kunde aktiveras direkt, som en sovande armé som ingen var medveten om. Men ifall invasion, då skulle den kunna aktiveras, boom. Så man byggde upp celler av 8-10 personer, stil som hemvärnet nästan. Men med hemliga vapendepå, bränsledepå, proviant, allt sånt där.
Och tanken i alla de här NATO-länderna var då att om ett land blev invaderat, då skulle man ta ut regering och kung och foster och allt det till London, där man sen därifrån skulle kunna styra motståndskampen mot de som invaderade. Och Sverige var också, trots att officiellt har inte Sverige varit med i NATO, välkommen till överraskningarnas land, de har varit med hela tiden. Från 50-talet och framåt, fast passivt, eller inofficiellt. Hemligt. Hemligt, tack Henry. Och i alla fall, men vad som hände sen var att när rysshotet försvann, då hade man helt plötsligt en extrem ansamling av väldigt militanta, mestadels höger, åt det här hållet, militära krafter. Så CIA och andra gick ihop och bara, vad ska vi göra med det här? Vi har den här muskeln, det här vapnet här, vad kan vi göra med det? Så det var då man startade vad som kallas the strategy of tension, spänningsstrategin, där man via terror skrämmer skiten ur vanligt folk, så att vanligt folk ska be om mer och mer beskydd, acceptera mer och mer militant polis, acceptera mer... Det är precis, alltså de här så kallade terrorattackerna vi ser nu, absolut, de här terroristerna, alla Akbar, glöm det. Vi pratar stay behind, direkt igen, alltså det, och flera av de här som ingick i motpatrullerna också var tagna ur stay behinds nätverk. Och stay behinds huvudkvarter var i Skandiahuset, några få meter från den motplatsen. Det är inte en tillfällighet. Det var själva högkvarteret. I Sverige heter det Arla Gryning. Arla Gryning är en del av Stay Behind. Alla de här västländerna, de har egna... Ursäkta, var snäll och släpp fram den här kvinnan. Hon hör ingenting, hon står här och håller på att tröttna. Släpp fram henne så att vi kommer fram och hör. Hej. Välkommen. Men du, jag måste fråga. Men Palme var väl... Han jobbade ju inom underrättelsetjänsten, så han var mer knuten till USA. Inte Ryssland egentligen. Alltså, dina gissningar är lika bra som mina, men helt klart han hade väldigt konstiga kopplingar. Han gjorde ju lumpen, ja. Som underrättelse. Ja, men han var med i... Ja, tillsammans med Assa Lindbäck. Ja, nej, men allvarligt, han har kopplingar, väldigt konstiga kopplingar. I alla fall. Nu tappar jag här. Men... Säg du arg. Så, i alla fall, den här, just med Bilderbergarna, för att, känner folk till vad Bilderberggruppen är? Ja. Okej, bra. Palme var själv Bilderbergare, Tage Erlander, många av de här, men alla folk som han träffat på morddagen, eller ringer till så gott de, är Bilderbergare. Emma Rothschild, Sven Aspling, och här inne så träffar han Björn Rosengren av en ren tillfällighet, sitter framför honom, eller bakom honom, biografen. Bilderbergare. Åh, vad kul, kan jag få lite godis. Jag bara säger, var det tillfällighet att det bara var Bilderbergare? De är inte många. Att det är just det, jag skulle påstå, inte tillfällighet. I alla fall. Så de går in här. Vad var det de här? Förlåt? Om det inte var en tillfällighet, vad var det? Eftersom det var Palme som pratade med. Ja, då var det inte en tillfällighet, och då ser vi ett helt annat mönster. Jag tänkte om vi kan ta det i slutändan när jag börjar knyta ihop. I alla fall. Så Lisbeth och Olof går in här. Olof är på jättebra humör. De går in och sätter sig och föreställningen börjar. Vad som sen händer är att den så kallade grannmannen dyker upp. Det vittnen börjar säga grannmannen. Nu ska jag göra min imitation av grannmannen. Det är grannmannen. Stirrande blick, står här. Det finns olika beskrivningar av honom. Det är för att han höll på att frysa arslet av sig så att de bytte folk. Det ena var han, min åsikt, är han som var den riktiga skytten där borta som gick under kodnamn Abdul Qasem i den här mordpatrullen. Han är ganska lik Christ Pettersson, så det är folk som har sett Christ Pettersson här, nej, de har sett honom, Abdul Qasem. Och den andra som stod här är han som de kallades jättebabyn, folk har sett när han såg Leif Tell, Norrmalmspolis, baseballpolis, fortfarande i aktiv tjänst här. Och deras uppgift var bara se till att han inte rör på sig.
under tiden som han står här och bevakar, det är då som man börjar, folk börjar dyka upp där, där, på parallellgatan och så vidare. När sen föreställningen är över så kommer par Palme ut här tillsammans med Mårten och hans flickvän. De går över där, där borta och börjar prata lite om filmen. Och Palme skulle ha blivit erbjuden en roll i den här. Så han tittar i programbladet så här bara för att se om han kan. Och då var det lite, det var gatubelysningen var inte så stark. Så istället så går han fram till där det var en bokhandel här tidigare. Jag tror det är ett apotek där nu. Så han går fram i alla fall för att kolla vad det står. Och precis när han gör så, boom, då släcks ljuset där inne. Då släcks ljuset in i lokalen. Jag kan inte bevisa att det var något, det var bara en konstig tillfällighet. Och samtidigt, om det var så att han var bevakad, så skulle de kunna vara där inne också. Jag har ingen aning, jag bara påpekar det. I alla fall, de står där och så bestämmer de sig för hur ska vi göra, hur ska vi göra. Och det blir att Mårten och hans flickan går hem för att dricka te. Och Olof och Lisbeth börjar gå åt det hållet. De tänker gå till Gamla stan. Den här dagen sägs det att Palma hade sagt nej tack till livvakt och så vidare. Så de gick helt på. Men när de börjar gå, det är då de, där man ser att du har olika bilar som observeras. Polisbilar och folk med walkie-talkies runt och omkring dem. Så tittar man uppifrån så är det som att du har offret här och en ring som bara följer. Så att jag tänkte om vi börjar gå bortåt så kan jag peka ut var folk har sett dem och så vidare. Är alla här? I alla fall, vi tar det så här lite små etapper. När de börjar gå här så är det två personer som går framför. Som folk, jag vet inte vem de var. Men folk trodde att det var livvakter och en person som gick bakom 20-30 meter. Enligt vad jag tror så var det Leif Tell som följde efter. För de observationerna som man har runt det här är, vad jag har kommit fram till det här, så är det är ett internationellt team ihopsatt. Hur ska jag säga, ordet kommer upp. Väldigt, väldigt högt uppifrån, men de som man använder på gatunivå är folk som man har tagit från olika länder, olika grupper. Av en anledning att man inte ska kunna koppla dem ihop. Det är yrkesmän tagna från Stegeheims nätverk och så vidare. Yrkesmördare, legosoldater och så vidare. Som bara är här för att utföra mordet. De har inget eget motiv i det hela. Det är på order och betalning och så vidare. Så de människorna som är runt det här är dels teamet i sig med lokal uppbackning i form av de som backar upp dem på lokal nivå var de här baseballpoliserna som kom från Normans polisstation. Det är också de som observeras och namnges av vittnen. Leif Tell är en av dem, den så kallade grannen som följde efter. Hans kollega, de var så här oskiljaktiga, heter Thomas Pilz. Och han observerades här borta på Adolf Fredriks kyrkogata med en stor walkie-talkie så här när han gick på andra gatan. Vilket vittne namnger Leif Tell här? Leif Tell? Namnges av ett vittne, sa du? Det kan jag inte komma ihåg just nu. Var snäll, kolla boken. Det är länge. Ja. Det är ingen som har namngett Tell här, men beskrivningen på honom. Däremot så har han igenkänts på bussen. Det är inte namnge riktigt. Nej, men på bussen däremot var Lars Krantz identifierad. Okej, okay. Så... jo. Så när de börjar gå här så är det en bakom, två framför. Du har walkie-talkie på andra sidan. Och sen är det tre bilar som cirkulerar runt här hela tiden. Det är en röd Ford Escort. Det är en ljusblå Volkswagen Passat och en vit Volvo 242. De cirkulerar. Plus också flera olika polisbilar. Du har två Vans 3230 från Södermalm och 1230 har jag för mig den hette. Och de två är på sina. Och sen en kommissariebil som heter 1520 som ligger också så här och cirkulerar runt. Det är den som observeras på Drottninggatan. Jag vet inte om ni har sett. Det är ett vittne som tittar ut från sitt fönster. Det är precis där, det är en skylt där det står gravyren och sådär. Nedanför
på trottoaren. Där ser hon att det är en polisbil som har stannat. Och så sitter en polis med foten utanför på trottoaren och pratar i radion. Och då hör hon ser att i baksätet det är fullt med teknisk utrustning som blinkar och grejer. Och så hör han sig, ja så där borta säger han. Kallt slår igen bilen, drar igen och kör över mittrefugen och drar över. Den som var i den bilen var kommissarie Christian Dalsgård och hans chaufför som Thomas Ekesäter, baseballpolis också. Jag tror att den bilen var där för att förstärka signalen till de här olika walkie-talkie-grejerna. Eftersom det var inne bland hus, höga hus och så vidare. Så bilen följde där för hela tiden att signalen skulle funka med själva kommandocentralen också som jag kommer visa ut. Vad jag tror åtminstone att den var. Och Holmer, var han också? Var ja. Han också var... Förlåt? Holmer. Ja, han är också ett delegerad. Jag kan bara säga att den här, känner ni till baseballligan? Okej. Baseballligan bestod av, det var Hans Holmer som initierade den i 82, fyra år innan den och sådär. Och det de gjorde var att det var vad ska man kalla det? De kallade en, att de ville rensa vanddräget, var det de sa. Det var väldigt hårda poliser, militanta åt höger, vi pratar hela tiden åt nazisthållet, som fick i uppdrag att rensa, skräm skiten ur, banka skiten ur, terrorisera narkomaner, alla sådana. Så de var ökända för att åka runt här i sina vans. Och de var civilklädda med baseballkepsar, ibland baseballbat, och misshandlade folk. Och de hade bland annat ihjäl en på T-centralen som hette Rolf Machner, som blev inkallad i OT-rummet. De tog med honom in där och sen var han död när han kom ut där. Och jag kan bara säga den officiella versionen på hur han dog med skadorna var att han måste ha hoppat upp. Nej, först kastade han sig mot en bänk så han spräckte njuren och sen skallskadorna. Då enda sättet är att han hoppade upp på väggen och sen så. Det är avskrivet, men det var Thomas Pils och Leif Tell var de som hade ihjäl honom där också. Men i alla fall, de här baseballpoliserna, att de är viktiga i det här är att just den här kvällen vid tiden för mordet, då den här lilla gruppen, helt plötsligt är de på alla nyckelpositioner. Vad gäller larmet, vad gäller polisbilen som kommer först, vad gäller den som körde ambulansen, vad gäller walkie-talkies, vad gäller de som sprang efter mördaren och så vidare. De är så centrala i det här. Och sen efter mordet så helt plötsligt dyker de upp som Holmers livvakter. Och sitter med i palmrummet en av dem. Och ja. De var väl del av Arla Gruning Stay Behind? Jag kan inte bevisa det, men det är väldigt... Det ligger nära till han som tror det. Så i alla fall, när Palmer och de börjar gå här så är det bland annat tre personer som springer ner längs Holländargatan här. Det är en äldre kvinna som ser dem. Och när vittnet senare ringer in och säger att men herregud, jag såg folk som kom springa här som eventuellt är inblandade i mordet. Då säger polisen, ja, hur såg de ut? En av dem var blond. Och då säger polisen, ja men tyvärr, vi letar inte efter blonda personer. Så hon blev helt avskriven. Och alla vittnen som har sett saker runt om här har avfärdats, har trakasserats. Ingen har tagits på allvar. Det är bara den officiella versionen som absolut inte hade med Christer att göra under ett flertal år. Han kom först in två år senare. Jo, jag tänkte säga också att jag fick en fråga om Sigge Cedergren som folk har hört talas om. Det är Sigge som har pekat ut Christer till stor del. Men Sigge var aktuell mycket, mycket tidigare. För att han kom just vid tiden på mordet. Då kom han och han var på väg från Oxen och körde tillsammans med en polare. Och så kommer han Luntmakargatan här. Luntmakargatan som är parallellgatan innanför. På den tiden så var den enkelriktad åt det hållet. Och då kommer han från Oxen. Han bodde här borta på vad den gatan heter. Exakt, tack. Där bodde han.
Så han tänkte, vad fan, han brukar alltid köra emot enkelriktat och bara dra en liten rövare den vägen. Och det var ju sent på kvällen, det var ingen som brydde. Så han svänger ner där och börjar köra. Då är det en vit Volvo 242 som kör ut och blockerar vägen för honom. Så han säger, sorry, backen i, kör runt hörnet, väntar på att Volvo ska köra fram. Kommer inte. Så han tänker, okej, fine. Så han kör runt hörnet, börjar köra ner, då kör den ut igen, blockerar han. Så han säger, men vad fan? Så han backar upp igen runt hörnet. Sen hör han, bom, bom, två skott. Så han säger till sin polare, fan, det är rena vilda västern här, säger han. Och då, efter att skotten har smällt, då kommer den här Volvon och kör ut och kör iväg, följt av en annan. Den vita Volvon, jag ska återkomma till den också, för den sågs efter mordet ute vid Scandic Hotel. Järva krog, där de två flyktbilarna, den ljusblå Passaten och Volvo 2 möts där. Enligt vad jag kommit fram till, den som körde den bilen var en norsk legosoldat som hette Ole Christian Olstad. Och ja, jag kommer namn genom andra också i alla fall. Så det var där Sigge Cedergren kom med först, för han gick direkt till polisen efteråt och sa, men gud, den här bilen. Nej, ingen lyssnade på honom, ingen, det var bara blaha, blaha. Och det var också han som såg någon springa åt det hållet som han sa liknade Ted Gärdestad. Stackars Ted, alltså, han var i Grekland på semester, men det var det som startade hela det här drivet efter honom. Oj, oj, oj. Så sen det... Vad sa Ted Gärdestad? Ja. Och det var, han fick lida för det resten av sitt liv. För att det var hela tiden misstankar runt honom. Han var i Grekland. Men vad Sigge sa, att han hade ungefär samma frisyr som Ted Gärdestad. Som sprang bort. För efter mordet så helt plötsligt så drar folk åt andra håll och kanter iväg. Så det är väldigt mycket observation av folk som springer iväg. Hoppar in bland annat i den här vita Volvo 242 och så vidare. Så. Är det okej? Okay? Är det för förvirrat? Hänger ni med? Jag kan inte höra fortfarande ordet. Ja, men jag kan inte göra mer. Kom närmare. Så flytta kanske till en bättre plats. Och det, det är på väg, ja. Men det finns inte mycket bättre. Vi är bundna av vissa platser. Ja. Okej, okay, det är här inne. Sorry.